Ja, vad är bedömning? Bedömning är, om vi ser historiskt sett, så har det ju hängt ihop med betygssättning. Men bedömning och betygssättning är idag inte samma sak. Betygssättningen är en del, men bedömning, det är egentligen ett stort paraplybegrepp där vi ända från att vi har ett mål i läroplanen och hela den vägen hur barnet och eleven lär sig och når målet, det är det som är bedömning. Både alltså då vi kallar det formativt, alltså när man får handledning och stöd i klassrummet eller i någon annan lärmiljö, kanske ute i skogen eller i gymnastiksalen. Så det är då också en del av bedömningen. Så att om man riktigt ska sammanfatta ordet bedömning, så är det då att från mål få lärande. Skillnaden mellan formativt och summativt är den formativa bedömningen. Det är alltså det när eleven får goda råd och idéer hur man ska komma vidare i lärande. Till exempel kan det då vara ett litet förhör där det har kommit fram att eleven har gjort några fel. De här felen skrivs inte upp någonstans, utan det ger information till läraren vad man måste öva mera på i klassrummet för att alla elever ska ha lärt sig allt. Och det är den här informationen då som man sen i den formativa tar in på nytt i undervisningen, gör på nytt, man anstränger sig på nytt och så lär man sig. Så medan sen motsatsen är den summativa, det kan vara då ett prov som är skriftligt och så rättar läraren. Och så vet man då att oj vad mycket du har lärt dig, men här är några saker vi ännu ska titta igenom. Men när då läraren har gjort då rättningen av det har kommit ett vitsord, så är det det som används sen när vi ska bilda det här läsårsbetyget. Så från det formativa då får man råd och handledning och från det summativa så blir det alltså ett vitsord. Så att det är egentligen om vi skulle se på det som en stig, så vi har ett mål som finns i läroplanen. Så går vi tillsammans, lärare och elev och klasskamrater går tillsammans på den här lärstigen och vi hjälps åt så att vi ska lära oss. Och när vi har kommit till mål så tittar vi, hur långt har vi kommit nu? Och det är det som blir sen vårt vitsord. Så att det egentligen betyder bedömning, om vi ser på det latinska, så betyder det alltså att gå bredvid eller stå bredvid. Och det är det som är meningen. Inte att dela ut vitsord, utan det att sporra till lärande. Sen har vi ordet självvärdering. Det är ett av orden som vi använder i den formativa bedömningen. Och ordet självvärdering kan låta lite hårt och lite granskande. Men det egentligen betyder är det att vi ska hjälpas åt att lära oss. Alltså lära sig att lära sig. Och självvärderingen är då jätteviktig, så att varje elev vet vilka mina styrkor är, hur jag ska jobba för att jag ska lära mig så effektivt som möjligt. Och det är det som är självvärdering. Med självvärderingen och elevens lärande så hoppas jag att det vi belönar som föräldrar är barnens ansträngning. Hur mycket de orkar, fast det är lite motigt, fast det inte går så enkelt att lära sig de nya sakerna. Att det är själva arbetet, att man har en egen strategi för hur man ska lära sig och att man inte ger upp direkt när det blir svårt. Det är en viktig del av självvärderingen och där är det viktigt hemma att vi hjälps åt. Vi försöker och vi gör vårt bästa och det är det som är det viktiga. För vi vet att vårt samhälle det utvecklas i en faslig takt. Och det samhälle som kommer att finnas om 15 år när dagens elever blir vuxna, så det ser inte alls ut som dagens samhälle. Så det absolut viktigaste vi får med från skolan är det att vi har lärt oss hur vi lär oss. Och det är det viktigaste.